sen han. Sist om året. Synd om honom alltså. Ja, det kommer jag att göra. Följ med där nu bara, Otto! Kom igen nu! Det är andra försökshittet på 1500 meter. Och som vanligt så kommer ju Otto iväg sist. Det är synd om honom. Hör inte startpistolen med fördröjning. Ska vi se, det verkar gå ganska avvaktande tempo här. Inte speciellt fort. Så nu gäller det att han är med på noterna och är med när de börjar köra. Det är väl Manuel Örtingen som är uppe i täten nu. Kom igen Otto, ligg med där nu! Kom igen nu! Ja, fan, ett bra resa. Det gäller bara att han inte ligger för långt efter. För det kommer börja gå fort här efter några varv, skulle jag tro. Alexander Holmdahl. Holmblad som är av och upp i täten nu. Och passerar med ett långsamma 68 sekunder. Ska vi se, då avancerar Otto, det gör han rätt i. För att det här går inte speciellt fort. Kom igen Otto! Gå upp nu, gå upp där Otto, kom igen nu! Han grinar lite illa, det ser inte så här väldigt lovande ut tycker jag. Han får en lite stökig resa också. Men ja, vi ska inte säga för mycket än. Det är upp mot 600 meter nu. Fortfarande så är det så att det går inte speciellt snabbt det här hitet heller. Han går lite långsammare till och med än i förra. Där gör han en taktisk bra grej, Otto. Han går om till Lidingölöparen. Bra grabbar! Bra Pontus! Kom igen Otto! Bit i kapp där nu! Kom igen nu! Ja, det är 34 varv. Det ser sådär ut. Vi får se om man orkar nu. Nu är det gäller att hänga i. Nu är det 800 meter. Det ser inte riktigt lovande ut måste jag säga. Han tappar lite grann där nu. Men nu måste han ju gå upp och bita i som det heter. 2.18 på 800. Inte jättefort faktiskt. Och ändå ser det lite slitsamt ut. Vi ska se om vi kan gasta på honom här nu. Bra Alexander, bra Pontus!